att hon släpps hit. Men då kan det bara jag säga det. Men jag tycker verkligen inte att det... Åh, nej! Jag tycker verkligen, verkligen! Det är ju verkligen tryggsamt! Ja, det här ska bli direkt. Jojo! Wow! Va? Jag visste inte att... Det där var det här, jag skulle döda mig!
Nästa gång.